Järnvägens utveckling är en av Sveriges största infrastrukturella revolutioner. Längs med spåren har städer vuxit fram, innovation och tillväxt har skapats. Järnvägen kopplar samman människor och samhällen. Den är dessutom en viktig nyckel till nödvändig klimatomställning. Stockholms centralstation invigdes 1871, då med ett 100-tal dagliga resenärer. Idag är det hjärtat i Sveriges järnvägsnät. Här passerar nu över 200 000 personer varje dag. Hela 80% av Sveriges tågresor börjar, passerar eller slutar i Stockholm. Tågresandet i Sverige väntas öka med över 50% fram till 2040. Det är fantastiskt och ett viktigt steg på vägen mot en hållbar framtid. Men för Stockholms centralstation innebär det en stor utmaning. Stationen har begränsad kapacitet. Stockholms central riskerar att bli en flaskhals för Sveriges tågtrafik. För att rymma fler resenärer behöver tågen vara längre. Stationen behöver anpassas så att fler tåg får plats samtidigt. Helt andra plattformar behövs. Idag är de korta, krökta och alldeles för smala. Det begränsar vilka tåg som kan stanna. Dessutom påverkas tillgängligheten och säkerheten för de som reser. Det är helt enkelt för trångt. Även hissar, trappor och passager är trånga. Stationen möter inte heller alla behov hos personer med funktionsnedsättningar eller för den delen med tungt bagage. Dessutom servas många tåg idag på eller nära stationen. Det stjäl värdefull kapacitet från spåren. Det gör också att resenärerna måste trängas med allt från städtruckar till transporter av mat till tågen. Centralstationens brister påverkar också stambanorna. En försening av ett tåg från Stockholm fortplantar sig och skapar snabbt störningar på annan tågtrafik. Järnvägen genom Stockholm skapar ett sår i stadsbilden. Inte minst vid centralstationen, där stadskärnan delas i en östlig och västlig del. Miljön här upplevs som hård och otrygg. Behovet av ombyggnad är med andra ord stort. Trafikverket ansvarar för järnvägen och har delat ansvar för stationen med Jernhusen. Därför arbetar vi tillsammans med förslag på lösningar. Det handlar om att utveckla infrastruktur och stadsbyggnad samtidigt. Stationen behöver växa. Med en ny utformning av spåren kommer vi kunna dubblera antalet resenärer genom längre och bredare plattformar. Med nya välkomnande stationsrum och bättre kopplingar kommer alla transportslag att länkas samman. Resandet blir smidigare. Genom att överdäcka bangården och samtidigt bygga om spåren skapar vi inte bara förutsättningar för nya stationsmiljöer, vi tillför även nya platser i staden. Bangården i Tomteboda spelar en viktig roll. Trafikverket utreder nu hur delar av den kan omvandlas till en modern anläggning för vändning och service av persontåg. Det är en viktig pusselbit för att snabba på omloppet och öka tågkapaciteten för Stockholms centralstation. Trafikverket och Jernhusen har olika roller och ansvar. Men vi är övertygade om att vi har störst möjlighet att göra skillnad om vi utvecklar lösningar tillsammans. Förslaget till överdäckning och nya stadsrum kommer att prövas av staden i en detaljplan. Samråd hålls i början av 2025. Trafikverket förbereder så att finansieringen av ombyggnaden av stationen och Tomteboda kan övervägas i nästa revidering av den nationella infrastrukturplanen. Omvandlingen är utmanande. Förändringen behöver ske under lång tid för att byggande, tågtrafik och resande ska kunna ske samtidigt. Det förutsätter god samverkan, nya arbetssätt och förmåga att tänka nytt. Nu har vi möjligheten att utveckla både station och stadsrum med resenären i centrum. Vi vill bygga ett starkt nav för den framtida järnvägstrafiken. Ett nav som samtidigt blir en värdig entré till huvudstaden och Sverige. Följ med oss på resan
i utvecklingen av Stockholms centralstation.